Hej! Ska du ha fest snart? Då har du kommit till rätt video. I denna video kommer vi att visa hur du gör rolig rekvisita som du och dina gäster kan använda för att göra festbilderna ännu bättre. För detta behöver du en kapaskiva, linjal och penna, limstift, en dator, en skrivare, kniv. Vi börjar med att visa hur du gör en Instagram-ram. Börja med att mäta ut var du ska skära ut. Du kan själv välja mått, men tänk på att lämna en bredare yta längst upp på långsidan och en ännu bredare yta längst ner på långsidan. Skär sedan längs de linjer som du ritat ut. Nu är det dags att skriva ut de olika bitarna som kommer att bidra till att ramen ser ut som ett inlägg från Instagram. Skriv ut profilbild, användarnamn, gillningar, en hjärtknapp och så vidare. Referera till ett riktigt Instagram-inlägg för att veta vad som behövs. Skriv sedan ut i rimlig storlek. Limma på alla bitar där de ska vara enligt ditt referensinlägg. Vidare till maskerna. Du behöver sax och grillpinnar alternativt blompinnar. Någon slags tunnare kartong. Skriv ut dina masker i rimlig storlek. Du kan leta upp roliga motiv på internet. Klipp sedan ut dessa och limma fast på kartongen. Klipp ut igen. Vissa masker kan eventuellt behöva skäras med kniv. Tejpa fast grillpinnen på baksidan av masken. Voilà! Trevlig fest!